Jag gjorde så att det inte fungerade. Men du fungerar. Ja, slant sedan. Sen kan vi flytta. Lägg in dem där eller ni ska fortsätta. Lägg in dem hos mig då. Yes, vi kan börja. Ja, välkomna hit. Torsdag idag och idag har vi Jelena Milla som är här. Tack. Och bosatt i Stockholm för tillfället. Ja. Och det här regissör och skådespelare. Producent och allt när det gäller scener, vet du. Okej, okay, så nu ska vi få ett intressant artistock idag och ska lyssna på vad du håller på med. Det ska bli jättekul. Ja. Varsågod. Bra, tack så mycket. Ja, jag är inte första gången i Jakobstad. Jag har nästan varit en stammis här. Tack vare Maria Lena och hennes goda, ska jag säga, stor ansträngning att hon håller på med Runebergs vecka och att lyfta både stan och Runeberg på ett superfin nivå. Jag ska berätta först hur jag kommit hit överhuvudtaget. Egentligen Runeberg har översatt 150 serbiska folkvisor. Och en gång i tiden, jag var i Stockholm och jag är där 24 år, för tillfället bosatt, tänkte jag. Ja, fast ja, det är typ min familj och där jobbar jag just nu. Innan dess jobbade jag, alltså som sagt, i Belgrad och i hela Balkan. Då ringde mig en man, alltså en min kollega, och sa att Jelena, vi ska ha ett program som ska bli väldigt alltså svensk-serbisk. Så sätt, för att ibland är det bara serbisk eller balkanpublik, ibland blir det bara svensk publik. Då väljer man någonting som är väldigt svensk, då väljer man svenska poeter och så vidare. Om man tar det lite mer serbisk, då väljer man någonting annat. Men nu har vi blandning och sen gärna någonting som bygger bro emellan. Jag sa okej, okay. Och sen, gud, var ska jag hitta någonting som är ur svensk och sen ur serbisk skulle jag säga. Och letade efter dikter, serbiska dikter på svenska. Och så dyker upp Runeberg. Jag sa, men gud, de har 150, han har översatt 150 episka och lyriska dikter. Och jag bara, om vi har skatt någonstans i Norden, då den heter Runeberg. Och sen provade jag med några program i Stockholm. Det gick lite här och där, alltså folk är intresserade, men det blir svårt att man introducerar Runeberg som en ny grej, för att folk har redan bearbetat Runeberg på alla många håll, men vi har vår lilla nisch. Och sen dyker upp Runebergsvecka någonstans på någon omslag eller vad det var. Och jag kontaktar faktiskt Runebergvecka och jag tror Lena, det var första kontakten. Och jag skriver, hallå, vet du, vi är ett gäng här i Stockholm som är intresserad att göra ett program med serbiska folkvisor. Känner du till? Jo, vi känner. Har ni haft någonting någonstans, någon gång? Nej. Jaha, kan det vara sant? Och det var upptagen för att det var redan på gång första upplaga. Jag tror att vi missade även andra upplaga när vi, sen vi pratades. Och sen någon gång... Alltså hittade vi varandra och okej, okay, i nästa år alltså förbereder vi en Runeberg med serbiska folkvisor. Så gjorde vi en samling och sen dess faktiskt har vi alltså nästan utvecklat hela grejen att broar är väldigt viktiga inom kultur och jag tror att hela Runebergs verk kan faktiskt uppskattas från en internationell perspektiv. För han själv var internationell. Alltså han hade en svensk tal i Finland och samtidigt hans hjärta bullrade över finsk, alltså, hans finska påbrå vill jag säga, eller att han växte upp här. Och så det är en väldigt intressant tanke. Och sen när man kommer från Balkan och sen undrar bara hur kan en vara svensk Finland? Antingen är man finsk eller svensk, men nej. Han var svensk finlandssvensk, ja. Alltså. Och i så fall, ja, för mig var det var den ingången. Att vi är här även idag och sen fortsätter jobba
på med det vi skapar. Jag är tacksam att ni erbjöd mig faktiskt en workshop som jag har gjort några, och jag har drivit nästan teaterskola och så vidare. På så sätt jag undrar, vad har någon varit skådespelare någon gång i livet här i publiken? Har någon inte varit skådespelare någon gång i livet? Och det är sant faktiskt, för att ibland när jag undervisar till små barn, då frågar jag, har ni varit någon gång på scen? Och alla bara, nej. Och jag säger, nej, när ni har varit på scen, när ni har givit läxa eller haft förhör och sådär, det är scen. Ni står på scenen och sen era kamrater tittar på er. Aha, okej. Okay. Och då ska man veta om man, att man står, att man ska inte se ut sådär eller så här. Och hur ska man tala, det hörs och så vidare. På så sätt, ja, scen är någonting som vi håller på med, vill jag säga, hela vårt liv. Men det finns en fin mening, jag började förbereda faktiskt det här föreläsningen. Det finns en fin mening som jag hittade, och den nästan tolkar direkt skådespeleri, som jag vill faktiskt att ni tar hem härifrån. Och det är, och det var faktiskt Goethe som skapade den. Det är på engelska, men vi kan tolka lätt på svenska. I wish the stage were as narrow as the wire of a tightrope dancer, so that no incompetent would dare step upon it. Wow. Alltså, att stå på scen, när vi pratar professionellt självklart, är en allvarlig grej. För att då bär vi ansvar för det vi gör. Och både innehållsmässigt, kanske mindre, när man tänker skådespeleri, man tänker lite på sig själv. Okej, nu står jag på scenen och sen hur det blir, och så mitt hår och ja, så där, och så man svettas lite och vet inte hur ska man bete sig. Och så man tänker, okej, min öra lite sticker, eller ja, mina strumpor är lite långa, korta, och titta, han glor på, alltså, vad gör han? Du vet, han går ut och jag är tråkig och så vidare. Den tanken faktiskt finns om vi är nakna på scen. Nakna menar jag att vi inte skapar en bubbla i det vad vi gör. Och ibland jag låter, jag hade faktiskt ett tal framför många människor för några dagar sedan. Och jag har samma känsla om jag står utan min bubbla. Utan, om jag inte skapar min värld, då jag känner mig hur naken som helst. Och kan uppleva precis samma känsla och energi kommer. Och så bara, jag förklarar någonting och jag känner bara, okej, jag måste säga någonting personligt till folk. Och det blir nästan inte samma person som den som står på scen och tolkar rollen i någon relation gentemot någon scenografi, gentemot det man vill säga från texten och så vidare. På så sätt, scen skiljer sig. Och självklart, första steget är jag på scen. Och det är, okej, hur jag står nu och säger, hej, jag heter Jelena Mila och jag heter så. Alltså, det är ingen påhittad text och jag är verkligen den person som jag säger, och att den verkar vara rätt, typ neutralt så gott det går. Att det inte blir, jag heter Jelena Mila. Eller jag vet inte. Det finns olika spänningar inom oss själva som gör att vi vid, vad kan man säga, stress eller vid någon obehaglig situation plötsligt egentligen agerar lite konstigt framför publiken. Och just den delen gör skådespeleri, att vi släpper muskulatur, det ska nollställas, och egentligen tankegång ska nästan nollställas när man kommer in i rollen. Och just den här föreläsningen eller workshop, för att jag vill verkligen att ni lär er någonting. Har någon varit på någon scenskola här? Som barn. Som barn? Ja. Okej, uppträtt i någon pjäs? Som barn? Eller lite vuxenbarn? Men var det vuxna och äldre eller var det bara ungdomar? Ja, vuxen och äldre, okej. Men det var lite mer amatörsmässigt, eller hur? Ja. På så sätt, jag kommer att göra en liten introduktion till självaste skådespeleri,
Är någon intresserad att gå till skolan? Skådespelarskolan, det har jag missat. Frågar vi bara till här. Några spekulanter här kan jag tänka mig. Bland de yngre, tänker jag. Framförallt. Då tänkte jag faktiskt berätta lite vad egentligen skådespeleri är. Och sen... Vad dumt det låter. Men i alla fall, jag har lite rätt att säga det. För att jag har utbildning som en 4-års universitetsutbildning i skådespeleri. Och det är nästan masterutbildning. Och sen dess vill jag inte gå vidare i någon doktorsavhandling. Fast jag just nu gör min doktors, vad det är teori, inte praxis. För att jag tänker någonstans att konsten måste befria frihet. För att man skapar en viss verktyg, som jag kommer att berätta lite här. Men när man börjar skapa för sig själv, eller med sig själv, när man öppnar sig själv, precis som vi hörde igår, föreläsning, att man faktiskt måste möta sig själv på riktigt, då är det ett annat arbete som är på gång. Och det är det som skolan faktiskt jobbar med mest. Och sen i andra delen kommer jag att berätta lite om mig själv. Lite hur det gick min resa, som är lite kanske ovanligt, men jag kan tänka mig att de flesta har sina egna resor, varenda lilla konstnär här. För att konsten är en speciell, vad kan man säga, förhållande till livet. Den är avundsjuk, eller svartsjuk. Svartsjuk framförallt, för att den kräver hela människan. Ibland försvinner dina närmaste, det vill säga make och så vidare. Och då undrar man bara, hur tänker du? Alltså allt, man blir inte betagen, men det blir ett stor del av egen... Alltså det är devotion, det är att du blir en del med konst du skapar. Självklart det finns familj och allt sånt, men det är inte på andra plats. Men i alla fall, då måste man handskas ordentligt med båda delar. Särskilt när man får barn och skaffar familj och så vidare. Och det är därför inte sällan att man träffar skådespelerskor som egentligen är ensamma. Eller skådespelare som är ensamma. För att de två, då måste det bli väldigt fina personer som går hand i hand med en konstnär, åtminstone en skådespelare. Ni får berätta för er själva senare, för att det finns fler konstnärer här. Och det finns två system inom skådespeleri. En kommer inifrån och det brukar vara höra till öst, Stanislavski skola, alltså rysk skola, som betyder att vad än vi gör utifrån mer eller mindre spelar ingen roll om vi inte skapar rollen inifrån. Och då jobbar man mycket eller nästan uteslutande inifrån. Som har massor av emotioner, som gör att vi möter oss själva på ett särskilt sätt, djupt. Man mycket rannsakar sig själv. Vem är jag och varför gör jag det här överhuvudtaget och så vidare. Och det finns en annan skola som är lite mer yttre. Och det hör till väst, kan man säga. Strasberg, att man nästan med ytterst verktyg, att man värmer kroppen, att man hamnar mycket jobbartid, att man måste värma sig upp och sen kommer man i tillståndet nästan uppifrån. Att man nästan vill ha utifrån, vad kan man säga, nadra sig, alltså input utifrån, att man kan agera. Och det finns en bästa joke som man kan höra. När de filmade maratonets maraton spring, alltså maraton, Dustin Hoffmans första roll. Maratonmannen, just det. Ja, när de drog tänder. Ja, okej. Maratonmannen. Och sen var det Marlon Brando där? Var en av de stora, någon av de stora skådespelare var med. Och sen Dustin Hoffman, hans första roll, står bland de största och så vidare. Har ni sett Maratonmannen? Mm. Okej, Maratonmannen är en väldigt specifik film och det är antologi och det är läxa till nästa gång när vi träffas. Går det bra med läxor på en gång? Då ska ni koppla vad jag pratar om. Han springer i en scen, eller många scener egentligen.
Han springer och springer och maratonmän förstås. Och innan han börjar alltså innan screeningen börjar, börjar han gå runt över kvarteren typ. Jag vet inte, många antal spring eller många varv du kan. Att mot slutet komma fram till att han kommer till set där de ska filma. Och sen, låt oss säga Marlon Brando, jag minns inte den, vilken stor var där. Och han bara så här trött kommer han. Vi ska filma. Och han säger, men vad gjorde du? Och han säger, ja men jag ska in i scen springande, du vet. Och jag måste bli trött och sliten. Så vidare. Han säger, ja, men man kunde göra det inifrån, vet du. Man behövde inte springa 20 varv och så vidare. Och så är det finaste joke till skillnad från de skolor. Man behöver inte springa 20 varv för att man må. Egentligen, man framkallar känsla inifrån att man har sprungit så pass mycket. Och det är det som gör två skolor. Ingen är fel eller rätt. Vi behöver både kropp som ska röra sig, ljud, alltså röst, om vi pratar teater med röst. Det kommer jag nämna lite senare. Och inifrån, alltså att det du gör lever inifrån, alltså vad än du gör. Och sen tänkte jag så här, för att inte glömma bort, gå igenom Stanislavskis system. Den är lite ålderdomlig, det är inte allt som stämmer, men i hans bok som heter Stanislavskis system, då första kapitlet, jag gick bara igenom kapitel, bara att jag kommer ihåg hur ser ut en utbildning egentligen. Mer eller mindre, men här är grundläggande allt man gör, går igenom. Och först är dilettantism. Och det är ungefär det att man låtsas veta någonting och faktiskt inte kan någonting. Alltså att man kan inte möta rollen, att man inte kan möta kollegor och sådär. Och jag har träffat folk som tror att de är skådespelare just för att de har varit på scen. Men egentligen man märker direkt, om man har gått igenom skolan, då märker man igen, läser de repliken. Har repliken hamnat här? Inte här, inte här, här. Mage. Här är bra, då tänker man. Här är känsla, okej, då känner jag. Men här är något som jag bär. Att det betyder bär både och då är mag. Det är den magkänsla, det kan bli intuition och det kan bli vad som helst. På så sätt, dilettantism är en vanlig grej. Och jag kan säga nästan att det här, den typen av dilettantism har skapats mest via tv. Sorry att jag måste säga det. För att man var tvungen att skapa, och tv behöver typer. Man är inte viktig sen som skådespelare. Jo, för viktiga roller måste man ha skådespelare. Men egentligen man behöver vissa typer. Han ska bli stor och tjock och mörk eller hon ska vara en liten blondin hit och dit och så vidare, då hittar man bara typer och sen de typerna nästan får roll efter roll just för att de är sådär kaxiga eller vad som helst. Jag ska inte nämna några kända för att om det här föreläsningen visas då blir jag elak mot kollegor. Ja, pratar vi om art eller pratar vi om kraftverk? Bara en svar fick jag från min lärare egentligen. Jag ska kortfatta de punkterna. Han sa 95% arbete, 5% talang. För det finns massa som saker med mig. Jag är talentig, alltså alla har talent. Men vi tar Madonna som exempel. Vi kan säga att hon kanske älskade musik, men hon var inte det bästa i början. Men hon skapade så småningom ett värde och det betyder att jobba. Och sen kanske inte kommer bästa, hon är inte kanske det bästa världens bästa sångerska, men i alla fall hon har kommit ganska långt. Och nu känner vi igen henne som sångstjärna, alltså sjungande stjärna. Men arbete 95 och 5 är talang. På så sätt, luta inte bara till talangen. Den leder ingenstans. Man måste arbeta nästan, jobba jämt med alla verktyg man har. Och det ska vi snart komma fram. Obrazia betyder någonting att man nästan kan inbilla sig. Att inbilla sig situation. Vi dricker kaffe och det är enkla. Okej, nu dricker vi kaffe. Vad gör man? Så här. Inte bara dricker kaffe och det ska ramla hit. Utan att man får verkligen hela rörelsen fram och tillbaka. Att man inbillar sig situationen.
Jag har läst nyligen en text att det är bara skådespelare som emotionen i psykologi dyker upp lite framkallade av yttre, bland annat svartsjuka och sådär. Man kan inte kontrollera det. Det är inte skådespelare, det skiljer sig från skådespeleri, för att vi kan inbilla oss situation som kan dykas, väcka samma emotioner även om det inte finns någonting i omgivningen. På så sätt, det är lite både gott och ont när det gäller skådespeleri, tänk på det. Och scenisk fokus, det vill säga att vi är nu på scen och det är mer eller mindre den bubbla jag pratar om. För att vi har ofta tre vägar och fjärde som är öppen mot publik. Ibland blir det inga vägar, då har du publik lite överallt. Det vet ni. Alltså Strasbourg tror jag, Shakespeares teater var lite på det sättet att vi är i mitten. Ja, då kommer verktyg, då kommer handkraft, alltså vad vi har lärt oss, hur hanterar vi folk som är bakom oss och sådär. Det är lite lättare här för att kostymerna kommer att röra sig hit och dit, du vet, och alltså man har stängt den delen, då har man där, och där kan hända vad som helst, folk skriker, ramlar och sådär, men man kan få, alltså bära attention, alltså fokus från publiken på något sätt. Men om det är öppet, då är man själv, då är man, hoppa, det finns ingenstans, då är jag här, ingen hjälp någonstans, och det är jag som ansvarar mer eller mindre för allt. Ja, och nu kommer till den befrielse av musklerna. Och det är den första spänningen. Och det vet ni, alla mindfulness, alla jobbar med att vi ska slappna av, slappna av, slappna av, slappna av. Det har ni hört 1000 gånger, eller hur? Ja, det jobbar vi mycket med. Och det gäller från att hur vi går. Det första, värsta var typ att vi ska bara gå. Och sen vi ska gå fram och tillbaka. Om ni går på en klass, då skulle jag be er gå. Och sen jag bara går. Och sen nästa person tittar på mig och går på detsamma. Alltså gör hur jag går. Det finns två grejer. Först, vi observerar, som är väldigt viktigt för skådespeleri. För att hela konsten är egentligen att härma. Mm. Men att härma först kommer utifrån. Och sen att härma om man gör rollen, då det kommer inifrån. På så sätt mot slutet, härmandet blir en del av dig. Mer eller mindre. Mm. Särskilt om vi pratar film. Den skjuter ganska stor. Då finns det inte utrymme att du lite härmar och får lite sådär. Då får du minimalisera härningen och när det nästan blir du ett med det du gör. Befrielse av muskler är hela livet. I och för sig man lär sig att alltså, hålla musklerna snyggt. Men att hålla på med kroppen, det är livet ut. För att kroppen är vår verktyg. Jag kan tänka mig att all konst behöver kroppen som något, alltså det verktyg som kommer från kroppen, att man måste ha en hand att måla, stå på vissa ben, alltså sådär. Men just skådespeleri, verktyg, är hela kroppen. Och jag sliter sönder mig, måste jag säga. Det verkar inte så farligt, alltså det är yoga och sådär. Men just för att hålla kroppen vid liv. För att det finns en del skådespelare som ni märker som får vara tjocka och sen får de en pondus som är superbra alltså. Då blir det, du vet, Marlon Brando nu har blivit stor och sen ser jag bara en mening om du har extra betydelse. Det är bra, förstår du. Men han kan inte gå längre än den. Han kan inte bli pik i nästa replik, alltså om vi ser nästa film. På så sätt... Jag kan tänka mig att vi skådespelare kan minska och höja det, det vet ni. Leonardo DiCaprio, de går 20 för en roll, minskar. Hilary Swank, tror jag. Hon gick från, hon fick 20 kilo, $1 million baby. Med träning, med mat. Hon var lite så här.
Men jag tror att Clint Eastwood valde henne för att hon hade en kluring alltså, i själva ansiktet. För Hollywood vill inte ha någonting med henne. Och de försökte stoppa henne i Friends. Hemma i Friends, nej, det gick inte. För hon har en inte söt ansikte. Alltså hon är inte söt tjej. Och fortfarande ser ut lite som söt tjej. Och sen var det väldigt svårt, jag läste lite om henne. Och så kroppen, utseende, särskilt på film, är nästan avgörande. Längden också, jag är 178, väldigt ovanligt. Väldigt ovanligt, men det går. Det går. Just det, i början får man, nästa kapitel heter delar, alltså bits, piece och helheten. Mycket viktigt. Vi dyker runt bara, dyker inte upp på scen bara i en bit. Om vi pratar teaterspel, då måste finnas helheten. Att du spelar en bit, då måste du kunna helheten. Du kan inte spela bit om du inte kan helheten. Och ibland när ni ser, och jag ser mycket, dålig skådespeleri just på tv-serier som finns i flöde överallt. Tänk att de stackars skådespelare inte vet ett enda dugg vad de spelar. För att författare har inte skrivit sista avsnittet. Och då blir det jäm, skådespeleri. Du vet, när du har en pjäs där du vet att du ska komma som fröken Jolie. Du hade lite Maria Bonnevi. Lite pajade faktiskt. Hon kom in i fröken Jolie. Ni känner Strindbergs fröken Jolie. Att hon kommer glad och hon är ung och hon hennes värde är allt. Och sen kommer lalala, språket det här och så vidare. Och sista scen går hon ut. Alltså kommer igen mot Jean. Samma röst, samma kropp. Mm. Ah gud, alltså jag ryser nu. Alltså det har hänt mycket. Hon har fått barn. Hon blev bedragen av man som var hennes servitör. Och sen tjänsteman. Och sen han står nu som storhet och hon är som en myra. Och hon ska snart dö. Ah, det måste hända. Alltså det måste hända mycket i hennes röst. Och det är en lektion som inte kommer att nämna där. Förändringar på scen händer kroppsligt. Men rösten är största förändringsverktyg när man står på scen. Om det inte ändrade någonting i rösten. För den är väldigt smal och väldigt känslig. Muskel. Om det inte händer någonting här, då nästan har det inte hänt någonting över henne under hela pjäsen. Tänk på det när ni tittar på någon på scen nästa gång. Relationer, väldigt viktigt. Då är man från egen bild av rollen. Då är det boom, för att vi två skapar, min kollega och jag. Och tänk också på att om din kollega är dålig, du kan inte bli bättre. Och där kommer du möta storheten inom teater. Att egentligen de stora ger dig mer plats som ni ung, du vet. De stora kan bära dig som vatten på scen. Just om du är bra, då har hon eller han möjlighet att bli ännu bättre. Tänk på det. För att jag har haft både och. Stora skådespelare, jag nämner ingen som sagt att det inte blir jobbigt. Men nej, jag är huvudrollen. Du ska. Och vi jobbar tillsammans. Jag är hennes tjänare. Jag är hennes hembiträde. Nej, det är min, du kan göra vad som helst. Men det är vi två. Jag spelar dig. Du vet, det är känd replik att tjänare spelar kungen. Att kungen kommer så här, ingen bryr sig. Men om att alla gör så här, och han kommer så här, utan att göra stort, då är han ännu större. Då kungen spelas av omgivningen, inte av kungen. Då kungen kan vara så liten, men de andra ska ännu mer försvinna. Då är hans storlek ännu större. Men den tjejen förstod inte det. Det blev en stor komisk scen. Men alla tittar på dig, ingen tittar på mig. Hon vill ha mig i någon paus efter 10:e spel. Så jag gör vad jag ska göra. Egentligen jag borde spela henne. Så jag borde ge henne tjänst att lyfta upp henne. Nej, jag har här monolog och jag ska stå här och jag ska berätta. Jaha, okej, jag måste vara på scen. Jag ska städa, du vet. Och sen mot slutet hon pratar och pratar och pratar.
Och sen alla tittar på mig som gör någonting. Och hon är så galen. Vad gör du? Så vad då gör du? Städar. Ja, men alla tittar. Hon hade vänner i publiken och det var förskräckligt. Hon pratar och alla tittar på mig. Vad gjorde du där? Ingenting. Alltså fråga en speciellt. Du vet att jag inte går där och bara vet, så här. Nej, men förstår du? All syns på scen. Och alla roller är lika viktiga. Alla syns lika mycket. Och även om, om någon har huvudrollen, du kommer att göra ditt. Men du måste följa, självklart. Du ska inte motarbeta skådespelare. Men du har ditt arbete. Hon har sitt. Du vet, på så sätt, du har lagom utrymme. Det var också en moment där vi alla ville regissera. Nej, stå här och gör så här två gånger och sen ska jag säga ja. Och regissören säger, nej, vänta, det här är inte tänkt så. Alltså det blir lättare för mig, ja men jag ser helheten. Och egentligen vår lärare så till oss från början. Du har så mycket att göra, bara tänka på din roll. Du har så mycket att göra. Absolut inte tänk på regi, absolut inte tänk på vad andra gör. Låt dem göra sitt. Alltså. Och det är självklart, om vi är professionella, du kan inte säga hej, du ska hoppa två gånger, men du ska vara mer arg på mig. Han får väl göra sitt, alltså. Om regissören, förutsättningen att regissören ser det. Det är inte schysst professionellt, alltså att jag ser någon vad den ska göra. Självklart, och den inte kan någonting. Då hade jag en kollega, senare kan ni se en liten bild på kollega som hade ingenting. Och det, vi jobbar så där och han här i publiken och vi alla rör på sig. Och så här, han har aldrig inte varit, han har varit på scen med dilettant. Och sen står han här och bara, okej, jag väntar på er här. Och vi alla bara, okej, men jag kommer här och måste säga någonting. Och han står där. Jag försöker mig, du vet, jag tänker att han har okej, hittat sin egen, jag ska inte röra på det. Jag försöker från alla håll, men han står där, han fattar inte att någonting annat händer. Och sen jag bara kom till regissören, du vet, bara, vet du Jelena, han vet inte var han befinner sig. Jag bara, okej, säg honom bara lite, att vi kan komma förbi på något sätt. Och sen den människan förstod, för att jag hade superrespekt för honom, för att jag inte visste någonting om honom. Och han sa till mig, Jelena, kan du lära mig mycket? Alltså, lite åtminstone där vi gör. För att vi var bundna typ att vara tillsammans på scen. Sen kommer jag att säga. Och så berättade jag honom, gör inte så, vi är framför premiären. Gör inte så, stanna, vänta på mig. Jag går nu, bam. Så du väntar och så går vi tillsammans. Och sen en kollega hör mig att jag pratar med honom. Vad gör du? Alltså, du pratar vad han ska göra. Han var arg för att jag plötsligt pratade med honom. Jag bara, okej. Vi släpper honom, eller hur? Okej, bra. Och sen förklarade vi honom att det var situation. Alltså han bad mig att hjälpa honom. Då var det så schysst kan det vara om en kollega hjälper den andra kollegan. Om den här inte, det kan bli nästan förnedrande. Ja, just det. Känsla av sanningen och att tro på det gör. Du vet, vad heter det? René Svelling, Oscar, hon var i Cabaret, huvudrollen. Alltså, vad heter det? René Svelling, hon är ofta med Mountain, tillbaka till Mountain med Nicole Kidman. Svelling, hon är en lite speciell tjej. Bridget Jones. Precis, henne, hon. Och det finns alltid en fråga, de så pratade med henne, för att jag hade också en situation där ska jag välja den här rollen, jag mår inte bra av den. För att den gick emot, för att vi är nollställda, skådespelare är nollställda, vi ska inte tänka och tycka någonting, utan vi ska göra. Men det finns innerst inne någonting som ger dig input att du ska göra någonting eller inte. Och just då valde jag, det kom den rollen, huvudrollen, jag ska göra si och så, men magen... Jag klarar inte av. Jag ringer min lärare och bara, släpp den. Och sen lyssnar på Svelling, alltså René Svelling, vad heter hon? Alltså? Ja. René Svelling. Ja, sådär alltså. Hon står där och hon säger, men vet du vad, du har gjort alltid de mörkaste alltså, rollerna och sen finaste, ljusaste rollerna. Hur väljer du rollen? Alltså hur klarar du alltså både det mörka, fula och sen ljusa och vackra? Och hon säger,
Ah, det är magen som väljer. Och det var någonting som jag sa, okej, vad bra, tack. Du behöver inte mer tänka mer. Det finns någonstans, även om vi är inlärda att vara noll. Det finns någonstans någon personlig som ger dig spärr. Mer, det går inte mer. För att vi i alla fall är personligheter, även om vi ska nollställa oss på något sätt. Och då är den att du kan aldrig få den att vara sann, att det är sant. Du vet, jag kan spela med det. För sig är det en sörsel berättelse, hon dödar sina barn. Om Enkel så, om vi hade polis då hade vi crime alltså. Det var hans förklaring av Nordic Noir. Jag sa nej, vi sysslar i grekiska tragedier inte med staten och polisen, utan vi sysslar med högre meningar, alltså filosoferar, vi tänker på livet, meningen och relationer och så vidare. Men även där, jag dödar, även om jag är absolut emot, alltså förstår du, att jag är någon, vem som helst ska döda någon på gatan, och så plötsligt får du rollen att vara den. Mihailovic, Anna Lind, och så plötsligt jag hans mor. Aha, hur klarar jag det? Alltså, förstår du? Och då någonstans, du måste, även om det är värsta rollen, du måste klä dig i den situation och tolka det att det var ett måste. Att det var, att du försvarar rollen. Du måste försvara rollen. Och måste tänka från rollens, hur en skurk du är, typ låt säga Hitler i det riktiga, alltså spelfilmen, då måste du nästan vara honom, eller förstå, tolka på något sätt. Självklart, du kan alltid svänga. Det är tolkningen av rollen. Du vet, ska Medea döda sig eller så? Hur ska hon så? Ska hon så vara, jag har dödat mina två barn och det är bra och det är jag. Eller ska man ifrågasätta sig, ja men jag har dödat mina två barn och det är bra. Ja men det är bra. Och hon inte litar på sig själv. Förstår du? Du tolkar rollen. Och det är det som texten kommer aldrig att ge dig. Alltså, den ger dig underlag. Men du ska tänka vad du gör och vad du själv står för. Och sen ska ifrågasätta och så vidare. Emotionell minne, de flesta frågar mig, hur kommer du ihåg en timmes text? Alltså monologer. Ja, men det är kroppen som lär sig. Ihop med emotioner. Här står bara emotionell minne. Nej, kroppen lär sig. Jag säger si och si. Alltså, jag ska vända mig hitåt och se den. Monolog är särskilt värsta. Som du själv måste blabla 100 som massa. Och det bara, jag kan inte läsa en enda dikt alltså, utan till. Och du står med en timmers. Ja, men jag är i plats. Jag är i space. Min kollega. Alltså, jag pratar med dörren och säger den där ska öppnas. Men ingen kommer därifrån. Okej, jag ska dricka lite vatten. Så förstår du, då skapar jag en relation mot mig själv, inbillar alltså det jag behöver för att spela det. Ja, att man prilla godi till sig, att man adjust mot att man, ja precis, att man blir en med, alltså att man blir flexibel, att man måste vara en gör, adapt till alltså situationen. Ja, just det. Alltså, han går nu i psykisk liv. Jag tror att det är lite gammalt i Skåne. Ja, det var jag. Nu kommer vi till egentligen fem huvudfrågor. Låt mig bara... Okej. Sista kommer vi bara nämna speciellt. Men de alla andra, det är egentligen en mening som man ska svara. Det är egentligen journalistik har samma, inte samma. De har en annorlunda. Men... varje skådespelare, när den kommer på scen och spelar en roll, eller inte, man måste veta varifrån kommer man. Har du dödat någon? Eller har du kysst någon? Eller har du sprungit? Eller har du sovit? Vänta nu, jag ska bara komma. Vem, var, vad? Vem är jag? Fast i verb. Jag är, vad är det jag kommer att göra? En hatande, jag kommer för att scenen är typ hatande eller älskande. En
välkända, alltså godkända, eller du vet, du hittar någonting som är spelbar för dig. Alltså någonting som ger dig, vem är jag nu? Jag är en som ger bra besked, dålig besked, vem är jag? Alltså ungefär, bra och dålig besked är inte det bästa, utan verb ska beskriva dig. Ifrågasättande, undrande, älskare, gentemot situationen, varje scen du är en som gör någonting i den. Vad gör jag? Och det beror på vad jag gör. Och vart ska jag? Om skådespelare kan inte det, det borde inte stå på scen. I den stora filmen, serien. Och den lilla scen. Varje, alltså när man kommer. För att han har pratat om undermedvetna och sådär. Undermedvetna är vår oss intressant, fast dit kommer vi inte. För att jag tror psykologi var lite populär i hans tid, och då var plötsligt psykologi allt. Egentligen konsten överhuvudtaget, science, genom vetenskap, han då förklarar bara med psykologi. För psykologi har vetenskapliga verktyg att prata om konsten. Varifrån kommer energi, vad är det, bara minne och lalalala. På så sätt, jo, han är rätt, fast det är en supergammal skola. Ja, art of skådespelare och regissören, det har ju faktiskt berättat. Att vi har lagom mycket att stå för oss själva och har så mycket att tänka på rollen. Hur ska vi, hur man går, hur man ler, vad man, och så vidare och så vidare. Klarar scen, då har du inte tid att göra regi. Så fort du ser en så säger, nej men du ska vara där och du ska komma hit. Det är ungefär att säga din kollega, men nej du ska gå och göra si. Då är man regi och då är det fel. Om du inte tills, alltså ifrågasatt, eller om någon inte frågar dig att göra något sånt. Det som är mig också lite intressant, för att jag har gått vidare till doktorsavhandling i teori, och det är cinema studies. Och cinema, alltså film, har varit en del av teatervärld, alltså den kommer därifrån, först var fotad lite i teater, alltså när man läser lite film då är det teater, någonting som har varit första hem till film, och sen, ja, och då är det rörelse. Vi pratade nu om talteater. Rörelseteater, den går kropp igen, men ingen prat, då behöver man inte tänka egentligen. Utan man, det räcker med att man får emotioner så att man kan bra kroppen, vet var man befinner sig, förstås, ballett, dansös och alla möjliga dansare. Men det är snarare bild, vi får en uttrycksform via dansen. Den är väldigt speciell, men den är konst för sig. Det är därför jag valde, folk vill ha mig lite till rörelse, teater av rörelse, men jag tyckte att den var begränsad. Jag var ganska okej där, för att jag hade lite ballett och gymnastik när jag var liten, och musikskola och så vidare. Men jag efter den, vad jag har gått igenom 4 år, plötsligt händer det mig bara, nej. Alltså det känner jag mig lite begränsad. Det är därför jag gick totalt emot. Men jag gärna dansar och gör lite saker rörande. Kroppen är viktig. Alltså i dansform. Vi ska vara rörliga på scen. Vi ska vara roliga på scen. Om rollen inte kräver något annat. Och sen den att man sträver sanningen. Jag forskar just nu i den. Och det är... Vad än vi gör, vi måste tro på det. Vi måste tolka sanningen. Varför den människa gjorde det? På så sätt, det måste bli sanningsenlig, även om vi gör fiktion. Och då första bilden som skapades i världshistoria, det är olika bilder i, du vet, grottor och så vidare. Man förutsätter att de var inte fiktion, utan att den jägare dödade två kor eller någonting, eller hade två kor och sen kom, alltså du vet, minst i de gamla grottmålningar. Vad bra, då är de sanningsenliga. Då tror jag att vi har fått att bilden är lite sanningsenligt, och det är därför nyheterna, vad vi ser, sanningsenligt, för att ur minnen säger att det vi ser, det är faktiskt vår relation till, eller hur? Och det vi ser lite är en del av någon verklighet vi lever i. Och det är till exempel ikon
i kyrkan, du vet, freskos eller ikon. Man kan inte ljuga om den person och skapa ikoner. Hon är egentligen inte den personen eller någon annan. Det är därför ibland ser det att någonting är ikoniskt, någon som är sanningsenligt egentligen. Och det är de bilderna vi skapar inom oss. Och det är väldigt, väldigt viktigt att det är sanningsenligt, att vi tror på den. Både vi som gör och sen publiken kommer att tro på oss i den lilla fiktion vi skapar. Men vi har ett problem med film, klippningar, foto, stor grej inom bildkonst, eller hur? Har den förstört en konst, hel konst, att man målar tavlan i typ 20 år eller 2 månader eller 2 år? Att man bara fotar som bok, plötsligt har man bild, man behöver inte stå där och bo. Alltså, eller hur, en hel epok försvann med porträtter och sådär, just för att vi kunde fota porträtt och så vidare. På så sätt film är väldigt klurig där. Och där står jag för någonting som är väldigt intressant, och det är sanningsenligt film, och det är egentligen autorsfilm. Film som, även om det är fiktion, jag tror att någonstans autor, den som har skapat den, måste stå som person som tror på det. Att det här verkligen, alltså någonstans, även när vi tittar på film, autorsfilm, det ser man, okej, det är någonting vi tror på. Men om vi tittar Hollywood, kommersiella och så vidare, då fattar man att de går lite åt pipa, att egentligen de känslor de väcker, det är bara nöje och kommersialismen och allt som kommer egentligen från den kommersiella entertainment. På så sätt, konst är lite på edgen går, och det är att hålla sanningen vid liv, vad än det är för var och en oss i olika branscher, alltså konstbranscher eller konstinriktningar. Och det som är entertainment, alltså vad är det som lockar? Och mitt påstående är att vad än vi gör, om vi är sanningsenliga för oss själva, det kommer att bli lockande. Mm. För publik, åtminstone min publik, olika folk har olika tankar. Det räcker att jag bara, skådespeleri, jag bara, åh, jag kommer ut, vad har vi här? Det vet ni, det är roliga, de är också skådespelare. Och det skiljer sig, du vet. Det kan få komma utifrån. Men egentligen, även om vi pratar om det värsta komedi, som ofta inte räknas som konst, teaterkonst. Om vi pratar antiska tragedier, det är riktigt drama. Men så plötsligt kommer komedi och den faller ur. Men vi har här faktiskt även personligheter som har skapat Charlie Chaplin och sådär. Och sen pratar vi också clowner. Det är egentligen största tragiska människor som bevakar världen om världen på ett komiskt sätt, fast vi fattar att folk faktiskt lider inom sig själv genom komedi. Egentligen största konsten är att du skrattar och egentligen lär dig någonting om dig själv på ett lätt sätt. Då har man lyckats faktiskt, att på ett lätt sätt du får värsta sanningen faktiskt vi kan bära inom oss. Och det brukar vara lite masterpiece egentligen, om jag... Folk kan, alltså andra konstnärer som är här och som har jobbat som konstnärer kan kanske tänka lite grann, alltså på eget sätt. Men jag tror att vi hittar varandra någonstans. Ja, och en sak är här viktig, men det kan komma även i den andra delen, och det är att vad vi lämnar för efter oss. Som konstnär, du har ett litet uppdrag, inte bara att vara under ditt liv när du skapar. Du ska också bära ansvar för tiden efter. Inte teater. Enda konst som försvinner i stunden är teater. Teatern skapas i relation till publik. Det finns ingen teater utan publik. Utan teater börjar växa först när publiken har reaktion. Då blir det en gemensam skapande process. Ingen teater utan publik. En är redan lagom att man kan skapa, oavsett hur många vi är här. Och den ena är lika viktig som miljarder, om de så, eller tusen som står på scen. Åtminstone vi har lärt oss där. Och bara död skådespelare inte på scen. Sjukdomen inte räknas. Det är den hårda skolan. Alltså, ja, precis. Alltså, om det är avsatt tid för skådespeleri, alltså teaterspel, om folk är i publiken, att vara sjuk,
självklart level på 7 finns, men i alla fall att ha för kilo och bara, oj, ja, du ska vara där och så vidare. Jag hade några situationer, det är inte lätt, det är stor ansträngning, men samtidigt du var inte en som var partybreaker. Kort om mig, jag tror inte, hur mycket tid har vi på oss? Oj, vi har kört ganska långt. Men i alla fall, flerspråkig och jag, kommer från Serbien, mina föräldrar från Montenegro, har varit i New York när jag kom in i teaterskola i Belgrad, då gick jag till, jag trodde att de kan ingenting. Då sa jag till min lärare, som han är ju faktiskt en bra lärare. Professor Weichert, jag är väldigt glad för att allt jag kan, det är egentligen hans kunskap. Men då, jag var 18, trodde jag, han vet inte vad han gör. Vad han håller på med. Och gick till efterstudio i New York. Och sen förstod jag där att de gör lite någonting av det vi gör egentligen. Lite rörelse, de slappnar av typ 4 timmar och sen gör någonting. Men vi gör teknik av kroppen och så vidare. Massa förberedande, olika på olika sätt, och så kommer vi på scen. Och det, dag in, det var lite internatutbildning. Dag in och dag ut var vi där. Och sen 98 kom jag till Stockholm, träffade min man. Det var ingen direkt drömläge för mig. Jag har aldrig drömt att komma till Stockholm. Jag kunde engelska, läste italienska, franska. Det var ungefär dit förflyttades mitt intresse. Och sen träffade min man i Montenegro. Han kom till teaterföreställning och typ han från Stockholm. Jaha. Vad gör man i Stockholm? Alltså, vad gör du där? Ja, men okej. Okay. Och sen blev en liten romans. Och sen kom jag första gången. Så bara, okej. Okay. Ibsen, Strindberg, Bergman. Ja, det räcker för att jag ska vara där. Alltså i alla fall finns en grund där jag kan känna mig lite hemma när det gäller det jag skapar. Jag spelade på Nationalteater i Belgrad, i Montenegro, Kungliga, alltså Dramaten. Och sen var jag faktiskt, du vet, med barn. Och sen en man. Två barn, två pojkar. Oh, gud, alltså jag är först inte hemma. Inget språk. Alltså, jo, språk, fast hur ska man stå på scen med detta språk? Och sen från den drömmen att okej, nu går jag till någon annan värld och nu blir jag, du vet, nu kommer jag att utvidga mig på något annat sätt. Sen plötsligt kommer jag till en väldigt begränsad plats också skådespelarmässigt och så där. Och så tänker jag, gud, jag blir bara längre bort och längre bort. Barnen, familjen, alltså network, om du får flytta dig som skådespelare, så skådespelerska, helvetets helvete. Ingen kan, vad har du gjort? Sådär. Alltså det var, Och sen så, alltså plötsligt 2006 söker de en utländsk bakgrund skådespelerska till huvudrollen med Lena Endre. Jag bara, nej, då kommer du hitta 1000. Så jag orkade inte än gå till audition. Alltså jag var bara trött. Du vet, du söker rollen 15:e rad. Mm. Och bara, nej tack, det var inte det direkt vi sökte. Okej, sorry. Och så vidare. Och sen plötsligt bara, men Jelle, har du varit? Nej. Och sen får jag rollen. De har letat efter 2 månader efter utländska skådespelerska som ska på solscen på Dramaten. Och det sa bara, varför har du inte kommit? Nej, för att jag frågade mig inte, jag bara inte kom. Och sen spelade jag 2-3 pjäser. Och sen förstod jag att jag kommer aldrig att bli Lena Endre i Sverige. Men varför ska jag vara Lena Endre? Ni känner Lena Endre väl, allihopa. Varför ska jag vara, alltså jag talar som Greta Garbo engelska. Min svenska är som Greta Garbos engelska, eller hur? Lite alltså. Och så säger okej, jag har en exotisk, jag har en annan charm, jag har en annan temperament. Jag ser annorlunda på saker. Det de inte förstår, jag förstår direkt, och jag kanske inte förstår alls vad de ser. Alltså, förstår du? Det är lite kulturell, inte krock, men i alla fall, det är lite en annan, alltså identitet, nu är vi lite på den här, alltså vilka är vi, vem är dem och sådär. I alla fall, jag klarade mig och typ till och med fick stor beröm. Det en, efter, jag bara, den premiären överlevde jag. Jag var bara att jag inte svimmar,
För du vet, allt var ny för mig, 2 månader, mycket rörelse, vi var 7 på scen, 7 städerskorna, helvete för skådespelare. Och inga repliker som var kopplade, allt är lite pamfletter, ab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 a, 7 städerskorna, rep. Ja, och bara, Helena, men om du inte syns, vi kommer att täcka det, om du inte hörs, vi kommer att täcka det, bara, gör vad ni behöver göra, vänta bara, inte kopplar, vad ska vi göra? Det är en, alltså slaktades föreställningen, jag tror det var lite förutfattat. Det kan bli väldigt obehagliga branschfolk på alla sätt och vis. Men då var jag Jelena Ivanisevic Paunovic. Jelena Mila är min artistiskt namn. Jelena Ivanisevic Paunovic, alltså min artistiskt namn från Serbien. Plus Paunovic gift namn. Och då blir jag i första föreställningen samlade verk med mitt namn. Jag tänkte, nej, jag måste kapa den. Så bara, Zlatan Ibrahimovic. Jag sa, nej, ingen Zlatan Ibrahimovic. Jag ska kalla mig för Jelena Mila. Slutprat. Nästa spelar jag som Jelena Mila. Sen dess är jag Jelena Mila. Bara att inte ha så långt. Den. I alla fall den skriver järv och spännande. Jelena Ivanisevic Paunovic, järv och spännande. Och det gick i, du vet, affisch, den, vad de säger och så vidare. Och så säger jag bara, okej, det var kul att samarbeta på något sätt. Och de var jätteglada och så vidare. Då fick jag direkt 2-3 rollen, typ nästan samtidigt. Jag tackade till igen, det är de sjuste, den andra. Som jag tror inte att vi har bild. I alla fall... Och sen förstod jag någonstans att jag kan inte vänta mig att folk blir bara galen efter mig. Det ändrades ledningen och ledningen vill ha något nytt. Inte alls för den gamla ledningen har gjort alla tidsanställda bort. Jag bara, nej. Okej, och sen dess driver jag egen produktion. Det vill säga skapar egna filmer, skapar egen teater, pjäser, folk, det som jag gillar. Och det är både gott och ont. Från anställd perspektiv, jag har gudomlig läge, att jag gör det jag vill göra, rollen jag vill skapa, du vet. Men från den ekonomiska kan vara, oj, pengarna tog slut och vi har sökt, apropå projekt, helvete, vi dör. Tack Gud att du har en man. Så, och ingen vet om det när jag skojar, alla vet att jag har en man. Så jag kan städa lite, stryka, tvätta, du vet, extra. Men i alla fall maten finns, jag överlever. På så sätt, ja, det finns även man kan vara på gott och ont. Tänk på det också, ni som tänker vidare karriären. Och så vidare. Men för honom kan ju vara en väldigt stor utmaning. Hur jag rör mig, med vilka träffas jag. Så det måste bli verkligen en som har stennerver med alla. Alltså, de måste bli en stabil person som ska stå ut med allt vad jag går nästan personligt igenom. Men jag tror att med tiden han har förstått att det inte är farligt att krama en på scen. Ja. Jag har inte gjort några konstiga scener än. Men i alla fall, det är också en del som bär skådespelerskorna. Och det är de skamscener. Titta hur hon naken där. Men hon har skapat den i bubblan. Och sen, och det är ofta när jag fick också den typ av roll. Vilken? Tända på den, för att jag ska bara snabbt gå igenom lite att man får sjung på. Jag tänkte bara för att vi har en timme och kanske någon minut har vi kvar. Att bara visa lite olika situationer där jag har funnit mig under livet. Att ni förstår att det är väldigt annorlunda och jag gör mycket, även om jag inte är den mest kända person. Alltså varken alltså, i Sverige eller i Finland. Men ändå gör jag mycket. För att jag älskar det jag håller på med. Mm. Och jag skriver nu pjäser, filmar och så vidare. Och det är bara tidsmoment att du ska vara hit och dit. Man ska bli lite av från den lilla. Du vet, för de flesta skådespel, jag måste få rum. Jag ska vara bäst och sådär. Det är lite, den världen gillar jag inte. Och det är därför jag är okej att jag är i Sverige och gör vad jag gör. Men samtidigt, jag tror att så fort man gör någonting verkligen som man mår bra av, publiken läser, jag har inte stor marknadsföring, jag finns inte på alla affischer just för att jag har ingen ekonomi för det, men i alla fall någonstans kommer då det är publiken som är mogen eller vaken för att se på den, den kommer att titta då, och den är viktig för mig. Det är inte viktigt att alla ser allt, det kan vi inte, tiden är snabbt och sådär, vi är inte förberedda att kunna på så sätt. Jag tänkte så här.
släcka nu. Ja, du sitter där, där, där. Ah. Du får sätta på dig. Tack. Jag vill bara förflytta mig. Just, inte helt. Okay. Lite den går fin. Nej, den. Just det, jag tror den är lagom. Ja, men vi gör så här. Bara att jag ser den. Den. Okej, den är lite långsamt. Och sen har vi den. Och sen har vi Runeberg. Jag har inte förberett innan min resa här. Men vet du vad jag gjorde? För att Facebook är den absolut finaste vad ska man säga? Arkiv. Då tänkte jag så här. Att vi quick look. Och då night 19 ämnen. Nej. 19 bara. Jag vill ha det. Ja, som ni ser, jag har lite en del, men det kommer att gå fort. Nu har jag quick look 111. Och inte skräckslag. Så här. Här är balken i Film Festival. Det här är en producent. Det här är Janne, Jan Göransson. Han är chef till Svenska Filminstitutets PR, en väldigt god vän till mig. Och honom ser ni ibland på vissa filmer och sådär. Han finns lite överallt. Det här är också Balkany Film Festival. Nu är vi i Oslo. Det här är en ung skådespelare från Belgrad. Han gjorde Gavrilo Princip i Mlada Bosna. Så han var här. Och sen publiken är där uppe. Det här är ett pris som jag fick från Cyprus International Film Festival, alltså Women's Presence on the Movie, yes. Det här är en pjäs som jag har gjort, det är Boyke Boyke, det är en kille, det är en egen historia, min personliga historia, men jag skapade en rolig pjäs med att man skrattar och spelar mot barn, men egentligen behandlar svårsjuka, livshotande sjukdomar hos barn. Då behandlar vi lite döden och så vidare. Och den är väldigt varm pjäs till mig. Det här är faktiskt en bok. Jag har skrivit under tiden några böcker för att jag skriver drama. Och här är samlade två dramaböcker. En är Mileva Maric, Att hjälpa krigarinnor. För att Mileva Maric Einstein, Einsteins fru, var faktiskt i Zürich när både första och andra världskriget bröt. Och så hon är också en liten krigarina, fast på en science level. Och det här är från Kvinnor i första världskriget, Iron Warriors film jag har gjort. Det här är på premiären som vi hade en stad i Serbien. Inte Subotica, Sopot team. Det här är en teater för unga och där fanns den lilla kollega som kunde ingenting. Som jag när jag skojar inte kunde ingenting, men i alla fall var en väldigt lätt att samarbeta med. Jag spelar som ni ser dragspel och jag gör det verkligen. Ja, men varför har det blivit mindre? Vänta. Nu ska vi öppna den stor. Va? Nej. Okej, det är lite scener, ser ni? Lite olika. Ser ni hur roligt kan det vara faktiskt att... Varför syns den? Ja, en drottning. Det är just för att kanske bilden är från Facebook och då får de en olika. Ja, det var en drottning. Egentligen om ni minns Shakespeare storm. Mm-hmm. Det är sagan om Prospero, men Prospero är en han. Men det var inte kungen som blev till någon ära, alltså försvann, utan det var drottning Alice, var den kungen som broder till Prospero, som kom till hem och så vidare. Men då var det hon, och den kollega bakom mig, det är den människa som lyssnade på mig lite grann, som hjälpte jag honom. Okej, det är drottning, och lite drottning repeterar, och har det roligt. Ja, drottningen gör även så. Det var lite sådär magi, men det är jag som står på. Och det gör jag jämt, om så behövs. Ja, lite ramlar här. Och det är den värsta scenen. Sommaren, vi spelar utomhus. Vi svettas i kostymer. Och sen jag dör här. Och stackars kollega
svettas och det droppar på min panna och jag är där. Kan ni tänka hur illa kan det gå? Och jag typ, jaha. Och vad rolig. Du vet, ja, men även det kan hända. Fick ju låtsas att det var tårar. Fast jag är död, jag dör. Jag är död. Ja, det var hans tårar förstås, men det... Här, och jag kunde inte röra på mig, va? Jag var, och jag var bupp, bupp, alltså bupp. Jag bara, nej, är det sant? Ja, igen sjunger vi, och så här såg kostymen ut. Och det är hela gänget, och det är mitt dragspel som jag spelade i början. Ja, scenografi på Prosper och Ariels, det var Ariel, de som kan Prospero. Det är Ariels här, och det här är Prospero där. Ja, lite olika, och det var repetition. Det var inte så roligt hela tiden, jag bara ville ha det. Det regnar och sådär, men vi repeterar utomhus. Och det är alltså på gott och ont. Och här är mina två söner som var väldigt små när jag blev repeterad. Irena, förlåt. Var det här? Det här är Haga, Hagaparken. Ja, jag tyckte och det är den, ruinerna. Ja, okej. Okay. Teater i Haga, ja. Precis. Ja, det är en slott som borde kanske finnas där så småningom. Och där bredvid oss är faktiskt prinsessa Victorias... Palace. Och där vi spelar, vet, Hagaparken, Stockholm. Det var verkligen kungligt att spela där. Att spela utomhus, och särskilt spela för barn. Jag har aldrig upplevt så vacker. Alltså det var alltså, himmelen, din tak. Alltså, ditt tak, det är någonting som är helt... Ja. Det här är Dramaten och det här är Ingmar Bergmans rum, vill jag bara säga. Där har jag varit också. Empress Helena, det var en grej som jag gjorde 2013 och spelar fortfarande. Men det är en affisch för den pjäsen. Och det här är filmen. Ja, det är teaser från film. Och det är olika scener vi gjorde. Ja. Supertragedi. Sorry, det var, ja, hon dansade, för hon var, det hade Saturnalia, sen blev det Christmas, då klädde hon sig under Konstantin tid. Nu pratar vi, Empress Helena är moder till Konstantin the Great, nu pratar vi 300-talet, och Saturnalia, en paganisk, ska man säga, ritual, där kungariket drar sina rika kläder och tar på sig bekäntens kläder. Och samtidigt de män som servantes, jag vet inte, de tar våra kläder, alltså de högtidskläder, och de dansar ihop. Och egentligen det är början på kristendomen vi har idag. Det är Konstantin som sa, okej, Saturnalia ska vara judendom, alltså kristendom, när det blev kristendomen alltså i spel. Och då är en scen därifrån att hon lite dansar. Som du säger, jag utnyttjar varenda lilla stund att dansa, att göra det roligt. Särskilt om du har monolog, då ska du visa. Det måste bli lite roligt. Fast jobbar med tuffa grejer. Här är hon. Mm. Hon är helgonförklarad på så sätt. Och här är, hon börjar från den latina så där, och hon avslutar i, om man säger, kristendomen som kom efter, för att Byzans, Konstantinopel och så vidare blandas i den. Ja. Det är den. Lite olika, ja, det är nationalteater i Belgien, det är olika scener och sådär, det hon kunde plocka. Och hon helgas egentligen som sant, alltså helig människa, ihop med sin son, Konstantin och Helena, ofta avbildade tillsammans. Och alla tycker, okej, det är man och kvinna, nej, det är mor och son. Och så spelade i en kyrka. Det var så jobbigt att spela ett spel. Så plötsligt vänder du, alltså kyrka är igång. Alltså där finns tjänster, folk kommer på söndagar. Du vet, det är lite känsla av hög. Alltså en mystisk höghet. Och så plötsligt spelar jag, så bara vänder jag mig. Okej, vad gör jag nu? Alltså det är den sista väggen är plötsligt en hel, du vet, vad kan man säga, himmelrike med olika ikoner och sådär. Om man lite tror på det, då blir det bara, just bara spelar och sen får ni fortsätta. Det blir lite sådär, ja, just det, affischer, olika affischer, lite premiärerna,
det kan se ut så här ibland. Det här är lite fashion förstås, det är jag till vänster. Och det här är 1990, nej, det är nyare bilder nu, men egentligen gjorde vi en mode, för att innan dess var det lite inom modebranschen förstås. Men sen var det, om du ska jobba som skådespelare får du glömma modelljobb, för då är du docka och du jobbar, nu jobbar vi inifrån och så vidare. Det här är i Marocko, i Casablanca, där det spelades filmen Casablanca. Det är deras lokal. Jag vill säga hur alltså vårt jobb förflyttar oss. Jag var där på en festival. Här är jag i Indien på en festival. Med lite, inte pris, men i alla fall, jag ville prisa att vi i alla fall visade film. Det var massor med folk där. De gillar mycket. Alltså. Intervju i Marocko. Jag var där för att alla tjejer är med sjalar, du vet. Och jag säger, men kvinnor ska finnas på i filmbranschen, det är viktigt att kvinnorna... Och sen plötsligt blev jag superkärna där och alla ville ha intervju med mig. Kvinnors rättigheter i Marocko. Det kändes bara okej. Okay. Så, Marocko. Det här är chef till Al Jazeera International Film Festival, största dokumentärfilmfestival som var i Doha, i Qatar och så vidare. Vänta, nu är jag tillbaka. Bom, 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 bom. Det är ju jury i en festival i Serbien. Det här är en affisch för en dokumentär jag har gjort, en resa genom Kosovo och Metohije. Ni har hört kanske om Kosovo. Och där är jag med dokumentär. Här läser vi Handke. Handke fick Nobelpris 2018. Och Handke är min vän. Honom träffade jag 96. Jag läste hans poem. Och sen blev jag av österrikiska ambassaden bjuden som gäst på själva lecture. Alltså. Sen möttes vi och pratade lite. Och det var hela gänget där. Och det var en presskonferens som var lite obehagligt. För att, du vet, banken är rörlig plats. Och sen alla har rätt att påstå att de har rätt till att trampa på andra. Som är sådär halv okej. Det är Handkes grej. Här är jag i montenegrinska. Min egentligen förälder är från Montenegro. Jag är en montenegrinsk. Jag är stolt över det. Fast jag föddes i Belgrad. På så sätt jag är en serbisk tjej fast från Montenegro. Och det är Montenegro direkt. Och det här är Iron Warriors. 13 kvinnor från första världskriget. Gestaltade jag en film. Det har jag inte mycket. Och sen föreläser jag ibland precis som det här. Pratar om mitt skapande. Det var kyrka, alltså serbisk kyrka i och det är som vi ser, woman power. Det var tre, den i mitten är publisher och det tredje är faktiskt en doktor, alltså doktors PhD, fast hon är journalist. Lite folk. Och här är Mileva Marit Einstein, det är pjäsen jag gör just nu. Mileva är Albert Einsteins första och jag vill säga nästan enda fru. Med henne skapade han grundläggande till... Sen det blev han mycket känd över. De flesta frågar, men hallå, vem är Mileva utan Albert? Men stor fråga är, vem är det hennes, så ser hon ut? Jag vill säga, vi har ingenting gemensamt. Jag är avlång, smal och sådär lite, kan säga, annorlunda ser ut. Och men plötsligt pjäsen, alltså, liknar du henne. Det vill säga, rollen kommer inifrån. Du blir på något sätt, om du tror, när jag tänkte, hur ska jag spela henne? Alltså jag har ingenting med henne att göra. Och sen plötsligt gör jag det som att, och det är inte farligt. Jag ville spela henne, då gjorde jag det. Men tänkte, jag blir kanske inte den mest lika tjej alltså, som kan spela henne. Men det är fel om man spelar just för att man är lik. Man kan spela för att man känner att det är någonting värt att spela egentligen. Det är ett program. Ja, lite... Det här är intressant. Los Angeles Oscars. Det är plats där det tilldelas Oscars. Jag vill bara visa. Man vet aldrig. Man vet aldrig fast på sig i skolan. Ja, just det. Det är från lite bilder som är lite sådär. Foto och sådär. Olika fotografer. Olika grejer. Det är omslags... Jag är ganska nöjd med det här. Det är en grekisk kille som gör de flesta mina omslag. Och han ofta plockar någonting av sin egen, så fort jag ser någonting han inte lyssnar på mig, utan han plockar någonting han gillar estetiskt. Och han tog det där. Här ser jag att jag är gravid. Och jag vet att som kvinna kan jag inte fortsätta läsa vidare, för det är förbjudet. Hon studerar i Zürich med Albert och så vidare. Vi spelade faktiskt en gång med Leva Marie Chainstein. Det kan hända att vi spelade kanske någon gång till, för den är väldigt intressant. Ja,
det är den och lite så. Iron Warriors var också först pjäs och sen blev film. Och det här är lite scener ur den. Så här har jag sett, för att jag skapade den. Hur ska jag gestalta, för att första världskriget började 1914, och så vi är 2014, 100 år. Och sen hur ska man berätta till Sverige, till Norden, att det har funnits kvinnor som deltog i kriget. Och det var inte organiserade kvinnor, utan det fanns ingen. Du vet, 1912 och 13, det var Balkankrig, då befriades Balkanländer av ottomanerna. 14 kommer österrikarna direkt, för att de vet att det var utsöndrat land med allt. Och sen, det fanns ingen som ska ta vapen och kriga, och det var kvinnor. Alltså, för att de måste skydda sina egna hem, alltså hem. Men det blev kvinnor från omvärlden, från England, från Schweiz, från New Zealand, från Norge. Sverige kanske inte direkt, och Finland som jag vet. Men från Norge kom. Och de ville plötsligt kämpa på, och sen tog jag faktiskt internationella kvinnor och spelade bara att säga hallå, det här var en grej som var inte okej. Det är det första kriget då det, alltså tyskarna gick vidare och så vidare mot bland annat Balkan men också Ryssland och så vidare. Det är historiker som ska berätta mer. Och då tog jag en och en kvinna, att det är egentligen jämlika historier, och varje kvinna tar på sig, jag började från pyjamas, och sen varje kvinna tar en del av krigs. Och mot slutet har vi en hel soldat egentligen. Det var tanken scenmässigt. Typ så här ser slutet ut. Och det här är en premiär. Det är mina föräldrar som kom. Här i Oslo spelar jag. Oslo. Och det här är Richard Hubert. Känner ni Richard Hubert, regissör? Mm. Nej? Okej. Okay. Det var han i Belgrad. Honom förde jag dit och visade hans. Ja, men Radomir, han är lite kändis från. Ja, alltså. Det här är tjejen till vänster, hon är prinsessa, alltså serbisk prinsessa. Alltså kungahuset, hon kom till pjäsen. Det här är också en satirprogram. Det här är från en filminspelning, alltså tv-serie. Bara hur det kan se ut på ett sätt. Känner ni honom? Stellan Skarsgård. Ja. Mm. Lyckely, Sadness is a Blessing. Titta på den video, där är jag. Det här är en teaterskola för unga. Ja, där är jag i den lilla montenegrinska, fast det är, och det var också ett uppträdande på tv med den. Ja, det är den Inga Power Studio, och vi är tillbaka till den. Ja, nu är jag klar. Ja, det gick lite fort, men i alla fall jag förberedde mig. Ja. Så. Ja, jag vill släppa er att ni går hem. Men om ni har några frågor, det var kanske för mycket information, men ni fick lite hur man tänker i det lilla och vakande, hur det ser ut lite helt knäppt. Men egentligen i branschen tänker man bara det man gör, och sen resten blir det lite publik, då blir det official. Och så blir det lite marknadsföring och så vidare, och så blir det filmer. Och, alltså det är bara att för det lilla här måste man vara säker, då kan man hamna var som helst om man har en bra skola. Det spelar ingen roll. Man kan göra vad som helst på sig nästan, om man har en bra grund. Och resten är bara hur är man kapabel att kämpa. Det är den lilla 95%. Nästa livet ut. Ja, nya pjäser på gång, en teater och sen en film som ni såg lite Empress Helena ville göra, men det blir mammas big. Du vet, så fort jag säger att jag ska spela Empress Helena, oj det blir spektakel, var det Konstantin och armé och sånt här. Det blir mammas perspektiv. Hur egentligen gick hon gick igenom helvete tack vare att vara mamma till en liten son som var Konstantin. Ja, någon fråga? Jag tänkte på, om du gör en pjäs som är för sen och sen gör en filmversion utav den, hur,
hur gör du den transporten? Är det, alltså du jobbar inte på scenen längre då, utan i andra rum så att säga. Det är två grejer. Ja. Egentligen så här. Ibland litar jag inte på skådespelare. För att antingen kan de inte text utan till. Nu pratar vi film. Mm. Ibland litar jag, för det mesta litar jag inte på dem på teater, allt jag ser. Det finns sällan att jag verkligen kan njuta av någon som står på scen. Ja, då måste det bli verkligen, det måste bli fint. Det är grundläggande krav. Och med film kan vara förskräckligt. Och jag förstod att jag själv befinner mig, alltså jag är inte säker ibland med text. Du vet, om du får massa med text och allt går fort, då hinner texten hinner inte landa inom dig själv, du vet. Då såg jag faktiskt en film, för att jag gör Balkanio Film Festival där och vi visade några filmer här faktiskt under denna världsvecka, Balkanio Film Festival. Då såg jag en film där alla var perfekta, du vet, massa med texter då. Alltså det var boom! Vad gör de människor? Alltså, och det var fel film, allt var ful. Alltså, ingen fattade så sådär. Men de faktiskt spelade in en teaterpjäs. De har spelat 50 gånger. Aha. Och sen lite formade om dem till att de ville göra film av det. Det funkade, fast sådär. Men skådespeleri satt 17. Och sen jag har länge funderat, vad vill jag göra på film? Och då måste du skapa en ny scenario, då måste du göra, du vet, då det är att skapa fiktion för fiktionsskola och så vidare. Då tänker jag mig vänta. Jag skapar roller, eller redan handling, som kan flyttas till, det var de, Iron Warriors. Ja. Då har vi text och har vi handling. Då behöver vi bara få rum som ska funka gentemot det jag säger. Jag kapade texten, bytte massa. Alltså det blir absolut inte samma. Mm. Då blir det totalt annorlunda. Ja, men det är ju två olika medier. Ja, så det, absolut. Det måste men få. Jag har texten redan. Och så den texten ska användas. Då blir det de 13 krigarinnor. Men jag la extra text där. Nej, det var fanns även en fråga. Varför krigade jag? Var och en säger varför krigade jag? Och sen svarar. 13 olika sådär. Och sen valde jag autentiska. Det som för mig är viktigt i filmen, det är autentisk plats. Det är ungefär som för er att om material är inte bra, om färgen är, alltså det är blå. Fast det är inte den då. Så då försöker jag verkligen vara på den platsen där den... Då gick jag till faktiskt födelsehem av en av krigarin och den som var Montenegrin, självklart. För att jag hade tillgång till det huset. Och så vidare. Så jag försöker bli autentisk så gott det gick. Då blir det en annan rum, då blir det en annan skådespeleri. Och knyter dem på ett särskilt sätt, du vet, emellan. Nu, när vi pratar Empress Helena, jo, texten är kvar, men den börjar från den sen, när han dödar sin son, alltså hennes barnbarn. Det är slut på pjäsen och jag börjar hela biten därifrån. På så sätt, texten blir inte samma, det blir delar av den, men det måste finnas, du vet, scener, repliker och sådär. Stallan är frågat. Jag vill ha Stallan som första påven. Men jag sa, jag är upptagen. Jag tror han är rädd hur det kommer att se ut. Men ändå, jag vill inte ge upp än. Jag bara väntar, ifall att han absolut inte vill. Jag ska ställa en fråga, kanske inte jag, producenten. För det jag gillar, jag inte ger upp. Jag ser den. Och det bara kräver tid för det, du förstår. Och jag väntar, jag har ingen bråttom. Ja, tiden går, för självklart, men ändå för viktiga saker. Antingen ska det vara som det ska, eller ska man hitta någon lösning lagom bra för det. Han är fortfarande i spelet och han får väl tacka nej igen, men då har vi en annan person. På så sätt, jo, filmen, ni med i, man ska tänka igenom allt, särskilt i form av bild, för att bilden är den som kommer fram. Mm. Alltså på scenen
Det är det som skiljer sig teater. Teater är relation och teater dör efter allt. Och du kan göra misstag, spelar ingen roll nästa gång. Och det finns ingen misstag egentligen, även på film finns ingen misstag. Ja, teknisk ljud kan vara väldigt dåligt. Men bild kan vara lite okej, om du gör den typ av film, självklart. Men som sagt, i filmen, ja, det är att hitta bilder väldigt viktigt och det är för evigt. Det du gör i filmen, det går ju inte att ändra. Och så ser fel där står livet ut och för evigas. Alltså på något sätt. Och så den typen av bilden är inte någonting att leka med. Då måste det bli lite perfekt. Ja, bild och självklart dialoger ska man vara flexibel, alltså att man ska baka in i den. Om du ska behålla samma dialog eller ska du byta den till att det blir extra scener och sådär, det kommer att bli mindre och sådär. Men självaste, det är absolut inte samma berättelse, men i alla fall jag är samma roll där. Som ska göra det på ett annat sätt och så vidare. Jag gillar det, för att Dodge vill jag också göra på samma sätt, Lars von Trier. Det är teater, de har spelat in, matat in allt. Då går det så här. Då blir det mycket lättare att göra. Mm. Och det är en stor fråga egentligen. Men det är två medier om man tänker annorlunda. Ja, men det är ju just det med att det inte finns där relation, den omedelbara närvaron av en publik och en skådespelare, det gör ju att det är både mer tillåtande med film, kan jag tycka, men också... Jag vill säga mindre. Jag kan ju stänga av. Ja, det är det, absolut, på det sättet. Och vi kan göra klipp en gång till och en gång till. Men skådespelarmässigt, så jobbigt. Att det inte är klok. För att på teater... Du vet, sista galleri på Dramaten måste se det och höra det. Då är det okej. Jag minns, Bergman gör hans sista pjäs, Pernilla August, Vildanken. Vildanden, ja precis. Vildanden, just det. Alltså hon skriker bara. Jag sitter i rad 5 och jag vet när jag går på scen att man måste skrika att sista tant som inte hör bra i sista raden på tredje galleri måste höra. Det var typ, så ska man prata. Okej? Så gör vi allihopa där. Men hon bara skriker. Hon sitter i en soffa och bara, la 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 la. Du vet, det blir bara att hon skriker. Jag bara, nej, det måste bli den lilla... Bergman vill att alla hör och så vidare. På så sätt, ja, det kan bli lite jobbigt. Men då är det stor där. När du får en kamera här, om vi pratar sanningen, som vi, du vet, den sanningen därifrån, om vi pratar riktiga grejer. Du kan inte ljuga, inte sekunder lång. Så. Och det är där, då är det nollstämning verkligen, och du jobbar med minimala värden. Det går inte bara, oj, då blir det, du vet, minsta rörelse, det blir ett chock, och vad du gör alltså. På så sätt, filmen är, nu pratar jag bara den närmaste bilden, eller vad kan man säga, närbild, alltså. Uppsteplan, alltså stor, jag vet inte hur man kallar det på svenska. Men i alla fall när det är största, när ansiktet typ, du vet, när du får en duk. Minns ni stora dukar? Om ni ser skådespelare med huvudet som ett 3 gånger vi, alltså i längden. Då ser man varenda lilla moment där. Och skådespelarmässigt, sakredande är inte klok. Du kan ta 1001, alltså dubbel, alltså klipp. Om det inte är bra, det klarar du inte. Ja. Nej, men visst. Ja, på det sättet. Filmen är väldigt jobbigt. Mm. Självklart lite mer avstånd. Då går du och säger bara, gå. Du behöver inte veta vad du gör. Alltså, så bara gå, tänk ingenting, bara gå. För då kräver bara klippa näst. Det är väldigt svårt. Men just skådespelarmässigt, om det är riktiga grejer, då är det film mycket skarpare. Ja.
mycket skarpare, för då har du ingen verktyg som teater har. Noll. Verktygen nollställs. Då har du bara den. Och där är bra, då är det Hollywood bäst, du vet, Al Pacino. Inga reaktioner. Om ni tittar, de är egentligen neutrala. Mm. De är nollställda. Ja, det är den. Men tänk nästa gång ni tittar på en stor, alltså, hur egentligen är jobbigt att ha kamera här. Att du har folk här. Så, du vet. Ja. Jag har kanske en fråga. But is it okay if I speak English? Absolutely. So, aha, ja. Slobodan vill höra också om det. Yes. Yeah, and then I don't speak Swedish, just like you. Okay. I've learned it later. I'm not from Finland, but I've been living here for a while. So but do you understand? Yeah, yes, of course. Because I understood Swedish. That you understand. Yeah, it looked like it's naughty, okay. So you thought that's a good acting if I pretended that it's really just right. Yes. No, but first of all, I wanted to say thank you very much for sharing your story. I found so many things that resonated with me, starting from learning French and Italian to find the husband somewhere from there, but ended up in the Nordic countries. Congratulations. I'm having a divorce now. Okay, I'm still with my husband. Okay, but I said, okay, I can give you... yeah, but also like really interesting to hear about all different acting techniques or where you learn and how difficult it is really. And my question is, I don't know if it makes any sense or not, but... All questions are perfect. Exactly, but let's try to think if I can formulate it well. But when you're an actor, somehow people assume that now you can pretend, you know, you can cry and do things like that. But I really liked what you mentioned at the very beginning. When you do study acting, you learn about yourself so much, and you need to like look inside and meet yourself. As an artist, you do that. So actually, do you become a person who is always dishonest and can play, or are you a person who cannot pretend because you're so honest? Second one. Okay. A problem is, and I feel very, I almost die when I hear like, oh, you're an actress, you can do it. Like, you know, we must do that and that, and then you should buy a... But how can I do that? I mean, I'm not... we are lying, you know, like privately. Yeah, I mean, you are an actress, you should do that. You must do that better than we. And I was like, okay. So, what? Or I mean, it's easy for you, you're an actress. I feel it like you're trampa över mig. But, nej. Vänta. Det är därför jag nämner skådespeleri, alltså acting must come to the truth. You must be one with that you are doing. And that's what I say, sometimes I cannot play because I'm not one with that. Actually, it was one strange situation. I can explain what was that. It was Bosnian, it was war in Balkan, and I should play somebody who is killing, you know, myself. And I was like, I should do everything, you know. I know the suffering of any part. And actually, I don't want to be part of that. I mean, at least not on a stage, especially not in political purpose. And because every play has even a little bit, whatever we do. More or less doesn't matter. I'm an actress, I'm doing what I should do. But something which dares me personally, it doesn't work, because this will eat myself from inside, and I cannot do that. It will damage me. I feel that it will damage me, because I'm not one with that, and I cannot pretend I'm one with that. Then I'm in a, it is like a horror, you know. So, no. And it was like, you know, Riksteater, Största Teater, de ska fixa Nanny. Then they will do everything. I'm main role. I'm Liv Ullmann i Utvandrarna. And I said, no. And what's going on? You know, I said, okay, children, you cannot say
because I don't know how they think on the other side. Probably I cannot, because it is against, it is, she's like, whatever, you know, when you take a position as a statement, then you must, you know, fiction at the other side, she can, she is like, no, I'm an actress, only, but I cannot do that. Yes, I feel very pity, but someone say, I mean, you're an actress, you can easily do that. No, I can't, that's my problem. I'm an actress, and I must believe that what I'm doing, even privately somehow. And even my husband, as soon as I feel something very strange, I'm, you know, it must come from here. And he's like, okay, shall I take everything from inside? Yes, because it bothers me, you know, and I cannot resist that. I cannot pretend. So actually, artists and actors should be the best people to be around, because they will never be pretending or... depend on how deep in relation you are coming. Occasionally, also now in this relation that we have, we can be very funny, make jokes, you know, and it's like we are easy. Mostly we should be easy because we are playing. Yes, one important word I forgot, playing. We are always playing. We are this role that we are doing, but we must put things work. This is drama, you know, conflict, even if it's stupid drama without conflict. We must make it, because otherwise people should not follow what are we doing. So conflict is the ground of the drama. And when you have, I remember one writer said, I would like to do this role and that role, but there is no conflict, I cannot write it. You cannot write it? How do you mean conflict? Yeah, but what's happened with this? You must have something that you can grab it and then make a drama around it. What is the main problem? Whatever you do, I think, in an art, you must have some problem to solve. You must come out with something. But as I said, yes, actually actors can be the best people to have around. But, this is one, our emotion. Since we are dealing with that, that's why I tell in the beginning, we sometimes take it very lifeful, something which is not so important, you know. It could be a little bit like almost extra reaction. Mm-hmm. Anyway, okay, she's like doing the same. No, she feel like that, you know, especially if it's personally touch. På gott och ont. It could be very good for a stage, but probably sometimes private cannot be so good. Thank you for answers. Tomorrow you have this tip fest. Here. Yes, and I will do something. And I'll be the one, the moderator. So I'll be asking you a whole list of questions. Ah, great, good. But I have to go now, so yeah, we okay. More or less all of us, because we run over time. I have a child, so okay. Some more questions. These young girls. are you thinking about acting? Well, I've been thinking like not acting, but more like, since I've always been thinking that I can't do like performance things because I don't have like any sort of connection with my body, and so I was like interested in hearing, since I just recently learned that acting actually is like a very body thing. So yeah, I just wanted to like hear. Sorry, the last one. You? When she lived? Yeah, I just said that I just wanted to come and listen. To find a figure. Yes, I understand. Yeah. I mean, you know what? There is sometimes people in adult age. I'm an actress now. I said, I have my biggest dream to become an actor. But I'm now unloyal. Doing something, you know, economic or something, because my parents told me not to do da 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 da, and I'm like still suffering, and it's really deep, like a confession. I'm very upset because I never do that what I actually the most like to do. And then I said,
I can say be happy just not to do that, partly because it's very hard. Art is very hard. It's not normal way of like a job, at least acting. Yeah, it is, but it's special kind of normality. And also I said very pity for people in a young age not to try. So I do for myself, to my children, do try. Feel how actually hard is or easy is to handle people around you, to feel yourself on the stage. Do it now. Because otherwise there will not be probably chance a little bit after, because then it would be funny to be like in adult if you don't have a yang, you know, that you are having around you. Because people are very upset, because they are like dying with the job, what they're doing, and in the same way, I never have strength to do that. I said, okay, it's your foreldra's, your parents' mistake, don't give you possibility. Or them, or yourself, to find out, to try, to see, you know. And everything is, you know, happiness. There is also the chance of how much I can succeed. Well, if you have chance, but it's double. If you work enough, then you will come somewhere, you know. If you don't do that, little chances, you know. We everything okay. I'm Marilyn Monroe. It will come when producer and has a, oh, you are the my one, you know. And all Hollywood. When I was in LA, everybody's dreaming about meeting Spielberg, you know. Then they will get the role. And just thousands of people around me. That I was on one festival there. And I said, I came here to show my film. Oh, you have your film, you know. It was like you have your own film. Yes, I do my. You know, European people a little bit because you have your film. You are. And no, I asked her, do you think that million of people in this city are not dreaming to meet Spielberg? And Spielberg is probably a little bit tired about this million people that they will expecting to, you must work. You cannot expect. This is the 95 and 5. 95 will give you more chance to come somewhere than this 5. Which is like go home and rest in peace, you know, with the talent. So I'm always, especially young people, encourage them to try to make your own something, find some group of people, do something in school. It's always best, you know. Your friends will understand that you are doing things on that, or you know, you're doing something together, then they are like, okay, come on, just to feel it, and then find some school, you know, or something, or go to the real school. It is not easy to come inside the Dramatisk Institute. It's about 1,000 that are searching and 12 is coming in. Some of them come just by chance, but some of them work hard to come there, and everything depends on that who is choosing you. It means, is it right to quit or continue? Then it's again conversation with yourself, shall I continue? It's not easy, but try. Just not to come in some age development. Okay, I would like to, my biggest dream was to start and then something happens. So. Some more? Some director? Do we have some writer or director or producer? Producer is one just to make it possible. Oh, most terrible part of the world also is producer. But anyhow, you are having part of the work that you are like taking care about it. Yeah, and with the time I find out that, okay, acting is quite good, but yeah, I must be a director. My friend, my teacher has right partly to think about acting, but when I came here, I have nobody. Okay, well, let's start with directing too, and producing too, and making everything too. Because you know everything. It is not that something is new, you must go around. Yes, you know it. More questions?
Okay, thank you so much. We are quite long and have a long speech, but it's just the beginning of everything, but little of everything that I would like to say. Just open your, because nobody says that. I was with Susan Sarandon in India. She was like a workshop also was with her. It was nothing. I heard nothing. They had, she had the moderator and she didn't say anything. She said, she speaks about some situations that explains her job. And I was like, I was wondering how is she thinking, what is she doing, you know, huge star, nothing. And I said, okay, I will do something else. Probably she had no possibility to say something. I don't know if she don't go to school. No, I'm kidding. Good. Thank you so much. See you tomorrow. We will do something, sing and speak about poetry. Tack så mycket. Ah. Thank you. Gåva från. Alltså det är om bio. Någon gick till bio kom aldrig hem. Och det är ungefär att gå på teater aldrig gå. Lite prata. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Det var verkligen mysigt och vackert. Conflict. Jag skulle kunna ta ett kort av Patrik och Helena. Ja, absolut. Hej då. Ja, tack så mycket. Ja, just det. Nu blir det fult och det blir så här. Ja, tack så mycket. Ja, det blir det. Nej.